What day is it? Jag har ingen aning om varför dag. Det är lördag. Jag vet verkligen inte. Är det lördag? Ja. Det är lördag den 1 februari. Där har vi det. Vi är just nu i Canggu. Canggu. Slash Seminyak. Det är lite oklart här. Vi fattar fortfarande inte riktigt, men skitsamma. Vi är vad vi är. Dra igång morgonen med en liten nockoblast. Yes. Nu så är klockan hyfsat tidigt. Klockan är typ 8.06. Vi har varit uppe i, eller jag har varit uppe i 2 timmar. Frida blev magsjuk, eller ja typ. Så vad är det första du vill göra? Frida blev i alla fall matförgiftad. Vi tror att det var matförgiftning, men vi vet inte riktigt. Men ja, vi antar det. Spekulationer. Idag är i alla fall en resedag. Dagens plan är att vi ska åka till Ubud. Vi har varit i Canggu i 4 dagar nu. Och vi ska vidare till Ubud. Och där har vi hyrt nästa villa. Ett Airbnb igen. Det här var också ett Airbnb. Och vi var ju så jävla nöjda med den här villan. Vad ger vi den här villan för betyg? 5 av 5. Ja, 9 av 10 skulle jag vilja säga. Oj, men vad var det som saknades tyckte du? En egen servitris. Men standard att till det är lite kritiskt. Alltså det är så jävla standard. Alltså du och jag är såhär skitentusiastiska, 10 av 10, jättebra. Sen kommer till det. Ja. I alla fall, dagens planer. Frukost på Kynd. Och sen ett bröstpass. Jag har bränt ryggen. Ja, vi alla brända. Alltså jag är typ, jag är mest bränd här tror jag. Dricker ni upp min Nocco? Oj, den var jättegod. Jättegod. Vad det får du? Det var 5 av 5. Får du det? Jag tror inte på dig. Vad säger du här? Men tyckte du seriöst att den var så god? Ja, det var 5 av 5. Det är hallonbåtar inte lux. Den var faktiskt extremt god. Men vi ses på frukoststället. Vad säger vi? Nu äter vi. Det tog bara 10 minuter att filma allt, men det är lugnt. Det här med att de skriver Bali på sina smoothies, alltså det är så fint. Det får man faktiskt alltså 10 poäng till. Vi må ju fota som influencers, men vi äter ju inte som influencers. Alltså, nu mår man. Jag ska släppa på mig bältet. Oj, jävla kolla. Detta läge. Nu ska vi alltså åka taxi i 1 timme och 20 minuter tills vi kommer fram i Villa Rona. Vi har dock inte tillgång till, hallå, fokus. Seriöst, hallå. Nu är det fokus. Vi har inte tillgång till villan förrän klockan 2. Så vi får hitta på något roligt. Käka lite lunch. Vår nya villa ligger alltså i Ubud. Men hallå. Men hallå. Hallå. Och det tar ungefär 1 timme och 20 minuter att köra. Det kanske är så. Det sa jag. Det är jävligt varmt idag. Hallå. Vi snackar. Fokus. Ja, jag tror att det står på väderappen att det känns som 40 grader. Ja, vi gör ju det. Let, heat is good, heat is good. Hit the road. Alltså hellre det här vädret än det vi hade här om dagen. När det liksom spöregnade i ett och ett dygn. Så det är ju regnperiod här, så det är ju fruktansvärt varmt. Då blir det en liten Frida take over här i framförsätet då. Ja, jag håller ju på att svimma så jag vet inte riktigt vad. Jag kommer att svimma. Det är ju extremt varmt. Jag svettas ju så mycket. If you wanna beat our vlog. Hello. Så jag pallar inte. Nej, men jag kan inte, jag, det är ett världshav. Okej, ses i Ubud.
lunch with a view. We're in the jungle. Men det är någon sätt att säga att sitter i ryggen. Haha. Vart, var är vi? Vi är på Illa Ud. En restaurang och villa ställe som båda har asfärsk restaurang. Väldigt bra mat, alltså 10 av 10 fried rice. Here we are. Vi, det är varmt. Och jag har inget mer att säga. Nej, men den här maten var faktiskt den bästa hittills, tror jag. Nu ska vi få käka upp och sen så ska vi då. See you later. Alligator. Mira, mira, mira. Nu kör vi. Okay, so thank you. Yeah, thank you so much. Yeah. Very happy. So, look at this villa. Och träna, det har regnat i typ 2 timmar. Så vi har bara legat in och typ läst och chillat. Alltså hur sjukt var åskan? Alltså det dånade i hela huset. Du skriker lite? Ja! Mina tår skakade typ när jag låg i sängen. Det var en helt störd åska faktiskt. Alltså jag trodde att den skulle slå ner i huset. Ja. Ja, nu ska vi i alla fall äntligen köra vårt träningspass. Vi är för fan taggade att det här känner i morse typ. Vi bor inte mitt i smeten, utan vi bor lite utanför. Men som ni ser, så jävla mysigt. Alltså, vänta, jag ska visa duschen också. Här är sovrummet. Och det är ju hyfsat högt i tak, om man säger så. Alltså ett enormt rum. Nu, sorry för all, tänk bort det här. Okej, alltså badrummet är nog något av det. Ha? Vad tänder jag och släcker nu? Kolla det här magiska badrummet. Nej men hallå, alltså så jävla fint. Min träningsoutfit för idag. En Astoria bra, as always. Älskar de här sportbihorna. Jag ska nog ta ut de här padsen dock, för de brukar typ synas igenom. Och jag känner att jag inte behöver dem. Kolla ryggen på den här. Nej men alltså, kolla hur fin den är i ryggen. Och sen så ett par svarta Rockaway tights. Så full outfit from Better Bodies. Här är det lite öppet. Så fint. Jag satt och bajsade där. Och sen så började det regna. Så jag kan säga att jag blev lite blöt. Vet inte riktigt hur de tänkte där. However, nu ska vi försöka catcha några moppar via Gojek. Vi ska ta en moppe eller två och dra oss mot gymmet. Och Tilde har en Tilde-tröja! Ja! In case någon undrar vad hon heter. Eller så här, så inte vi tappar bort henne på gymmet liksom. Ja, det är ju lätt hänt. Oh, ja. Nu ska vi dra oss mot gymmet och sen så ses vi där. Ge mig en riktig. Åh, oh. Oh. Nej! Oj, oj, oj! Skål då. And the last member has arrived. Jag var ju tvungen att få en tjej att köra mig till honom. För att han stod och väntade på fel ställe. Så jag sprang runt som en fucking dåre till de här grannarna vid vårt hus. Och bara, någonting, de stod vid en villa. Sen så till slut när jag kommer och ska hämta honom, då tappar han min hjälm i vattnet. Och jag bara, är du ny i det hemmet? Han bara, you have to, it's the police. Så får jag hans hjälm. What the fuck? Och den är jättesvettig, så nu luktar jag svettig i stannan. Vänta, kan du bara lukta på mig om jag... Kan du lukta mig lite så? Du känner det jag menar. 165 för allt. Jättegott.
satt verkligen sällan. Men nu jävlar. Nu jävlar. Har vi pump eller? Ja. Grabbar. Okej, nästa övning. Tänk på. 2,5 kilo. Okej. Min kameraman kör, gubbar, men... Va? Varv. Kör och vänder menar jag. Oh yeah! Enarms. Nej. Vad gör du? Jag har som pump. Nej men till dig. Det är fel. Jag kommer knappt upp. Jag kommer inte upp. Jag kan ju. Kul för dig då. Är det mycket svagare du är? Hon lurat med oss på någonting riktigt galet här. Tydligen kör vi mage. Trevligt. Det har ju inte hänt på kanske ett år. När tränade vi mage sist? Jag tror vi körde ett magpass i Thailand förra året. Men jag tror också att vi avbröt det mitt i. Så nu kör vi. Ja, ja, men vi är väl i princip klara, eller? Nej. Nej, okej. Så bara hade vi tydligen inte. Vi kör liksom ett utav varje sätt. Nej, det blir... Nej, men kolla så står vi här och så ser man henne. Ett sätt till. Varje. Nej, men kom. Nu ska vi gå och köka middag i alla fall. Och sen ska vi beställa hem massage. Yay. Så. Men nu avslutar vi vloggen här. Och ja, hoppas att ni testar detta pass. För det var amazing.
See you later. Mm-hmm. Alligator.